Året är 1224. Vi befinner oss i Vadstena kloster. Det här klostret i Sverige har för stränga regler. Vi får inte gifta oss. Vi får inte ens äga någonting. Vi vill hem härifrån. Hem till Tyskland! Vem är det som knackar på klostrets port? Jag är kung, Erik Eriksson. Jag har kommit till klostret för att ge er pengar så ni kan köpa mark. Jag vill att ni ska tycka om Sverige och mig, den svenska kungen. Ja, vi är rika som troll nu! Men vi vill inte stanna i Sverige. Vi ska hem till Tyskland! Nej! Hej då!